Ja, det har varit riktigt roligt faktiskt. Många duktiga ungdomar som spelar basket. Det är riktigt kul att komma hit. Berätta lite vad ni har gjort med kidsen. Vi började med att dribbla lite så de skulle få lika bra bollkontroll som Corbin Collins. Sen gick vi över till att passa. Sen layup, skott, allt, hela paketet. Ser du några framtida stjärnor i barnen här då, och ungdomarna? Absolut, det fanns definitivt potential. Det var många duktiga. De försökte verkligen, och det är det som räknas. Viljan att bli bättre. Vad tycker ni spelare om att göra sådana här grejer? Att vara ute bland, i länet, bland lagen och komma ut och träffa dem och hålla i lite träningar? Nej, men det är jätteroligt. Det är fantastiskt roligt. Speciellt när det är så uppskattat bland barn och föräldrar och coacher. Jag gör det så gärna. Det är jätteroligt.